Anders Wijkman är i grunden politiker och var ordförande i Fria Moderata Studentförbundet under några år i slutet av 60-talet. Sen tog han en lång paus ifrån politiken och satt bland annat som generalsekreterare i Svenska Röda Korset. Men så i början av 90-talet så tog han plats i EU-parlamentet, fast nu som representant för Kristdemokraterna. Men oavsett var Wijkman hållit hus så har han alltid burit miljöengagemanget med sig. Och nu är han aktuell som en av två författare till Den stora förnekelsen. En bok om miljön, klimatkrisen och myten om den ständiga materiella tillväxten. Intervjuar gör Birger Schlaug, för detta språkrör för Miljöpartiet. Hur kommer det sig att du och Johan Rockström skrivit en bok om klimat, miljö och tillväxt? Ja, det är ju frågor som vi bägge två har sysslat med under många, många år. Jag tror jag har gått med den här typen av budskap i kroppen säkert i 20 år. Kanske 25, i kroppen säkert i 20 år. Kanske 25. För jag har alltid, eller inte alltid, men jag har länge haft den här känslan av att vi lever på någon slags myt om att vi kan fortsätta att bara utveckla åt ett visst håll hela tiden. Oavsett vad som händer på planeten, och det är klart att det inte går. Alltså. Boken heter Den stora förnekelsen. Vad är det vi förnekar för någonting? Ja, vi började faktiskt skriva boken som en replik till många klimatförnekare. Och det var... Klimatförnekare, det är sådana som inte tror att människor ställer till någonting med klimatet? Ja, den grupp debattörer som inte tar argument och som vad man än säger att det där är bara nys. Det där händer inte. Temperaturen ökar inte eller också ökar den av andra orsaker än människans utsläpp och så vidare. Och media var fulla av sådana inlägg efter Köpenhamnskonferensen, alltså i början på förra året, 2010. Det var väldigt kallt också, och då tog man kylan och snön som intäkt för att det här med klimatförändringen var bara nys. Vi blev väldigt klara över att för det första, klimatforskarna i Sverige tog inte debatten. För det andra, att det var ganska svårt att ta debatten. Jag menar, om Elisabeth Höglund skriver en krönika i Expressen, hur bemöter du den? Men vi sa oss, man kan inte liksom acceptera att ett helt forskningsområde bara slängs ut genom fönstret. Sådär. Utan vi sa, vi måste någonstans på svenska skriva om det här och gå till botten med. Både vad är det för motiv som styr och vad är det för argument och vad har vi för motargument. Men det tog inte lång tid förrän vi då naturligtvis såg att boken borde bli mycket större och mycket bredare. Och nu försöker vi ta upp den förnekelse som naturligtvis är allvarligare. Nämligen oviljan att se att hela vårt välfärdssystem, hela vår standard ytterst bygger på att naturen fungerar. Att ekosystemen levererar, att klimatet är stabilt. Att ett antal biofysiska processer som är viktiga för oss på jorden, kolcykeln, kvävecykeln, havens surhetsgrad och så vidare, att det också är stabilt. Och slutligen att vi inte överutnyttjar ändliga resurser som råolja. Allt det här menar vi att man förnekar. Mm. Man ser inte sambandet och vill inte se att det finns gränser. Men sådana som du och jag delar ju din uppfattning, det är ju ingen hemlighet, men sådana som du och jag, vi har ju ältat detta i årtionden. Mm. Då är frågan, har vi fel eller gör vi fel? Jag tror att som alltid så tar det lång tid att bilda opinion för någonting, även hur uppenbart det än kan vara. Därför att vi går ju på tvärs mot invanda föreställningar. Jag tror det finns ända sedan renässansen och upplysningstiden någon slags tro att utvecklingen kan bara gå uppåt och bli bättre. Och de sista 50, 60, 70 åren så har vi också intalats att allt det här beror på att det vi kallar tillväxt ska öka och helst öka snabbt. Annars går det fel. Men du som gammal politiker, liksom, det är ju lite att svära i kyrkan. Du kom in i riksdagen 1970 som 25-åring tror jag. Mm. Du kom in i Högerpartiet, eller det hade bytt namn till Moderata Samlingspartiet. Vad hade du för visioner när du kom in i riksdagshuset första gången? Ja, det är en fråga jag ibland ställer mig och får naturligtvis. Och du ska komma ihåg då att på 60-talet så var ju debatten, framförallt i akademiska kretsar, den var väldigt mycket maktskifte. För Socialdemokraterna hade haft makten sedan början på 30-talet.
de hade infiltrerat och på något sätt påverkat i stort sett alla organisationer som fanns i Sverige, idrottsrörelse, fackföreningsrörelse och så vidare. Det kändes väldigt trångt, kan man säga. Så jag kommer ihåg, vi hade massor med seminarier när jag läste statskunskap om just det här med maktskift. Så det var faktiskt det som då drev mig väldigt mycket. Och så någon slags allmän borgerlig syn på frihet för individen och marknadsekonomi och sådär. Mm. Och du kom in och då var Gösta Bohman partiledare. Och hur såg han på dig egentligen? Det kom en ung kille där och började härja om energifrågor och sånt där. Hur såg han på dig egentligen? Jag tror vi hade en viss respekt för varann, men jag tror inte han älskade mig. Nej, det gjorde han inte. Det står i boken att han försökte bli av med dig. Ja, när jag reste frågor någon gång mot mitten, slutet av 70-talet, som hade med tillväxttänkandet att göra. Jag hade mött en forskare som jag också tar upp i boken, Staffan Delin, som hade satt myller i huvudet på mig och... När jag då reste de här frågorna så att vi borde ha ett seminarium och titta på det här, för att jag tror inte vi kan fortsätta med den här typen av tänkande längre. Vi måste hantera resurserna på ett annat sätt. Då tittade han på mig och så sa någonting om att Folkpartiet hade sina lokaler en bit längre bort i korridoren. Vore det inte dags att fundera på det? Jaha, det var bara Folkpartiet ja, det skulle gå till. Men det var ju då ett sätt att förklara för mig att jag hörde inte riktigt hemma. Nej. Men du, samtidigt så Moderaterna hade då en vice partiledare som hette Staffan Burenstam Linder som skrev en bok som tillhör de som fick mig att vakna. Den rastlösa välfärdsmänniskan kom i slutet på 60-talet och han skriver så här. Om tillväxtsamhället. Vi hamnar i en form av ekonomisk slaveri, i en tillväxtmani, så att vi raserar naturliga grundvalar för vår existens, som luft, vatten, jord, naturskönhet och vår egen arvsmassa. Mm. Så det fanns ju någon sorts miljöengagemang även i ditt gamla parti då? Jo, och Staffan var ju en av dem som jag samarbetade mycket med. Britt Mogård var en annan och vi utgjorde väl då en liten enklav där som såg annorlunda på sakerna. Men det är klart att det här var ju väldigt tidigt i miljödebatten. Det var bara några år efter Rachel Carsons bok. Sen kom ju då Romklubben 1972 och jag kommer ihåg som det var igår. Romklubbens utredning Tillväxtens gränser. Ja, just det. Och jag var utomlands, för jag var konvalescent efter en operation och låg på något hotellrum i Schweiz. Och jag kommer ihåg när BBC sände ut den där, att det liksom bara klack till i mig. Och sen har jag varit intresserad av just den här problematiken. Hur får man ekonomi och ekologi att gå ihop på en liten planet där befolkningen växer snabbt och köpkraften ökar väldigt snabbt? Du var några år i Röda Korset och Svenska Naturskyddsföreningen och sen hamnade du i Europaparlamentet som kristdemokrat. Vad hade hänt? Jag hade väl aldrig tänkt bli partipolitiker igen när jag slutade då 78. Jag var ju borta i 20 år faktiskt. Men man kan säga så här, under alla mina år både i Röda Korset och i FN och i Naturskyddsföreningen så stötte jag ju hela tiden på frågor där det krävs förändringar i regelverken. Och var förändrar man regelverken? Jo, det gör man i politiken. Och jag var också väldigt medveten om hur viktigt det var, tyckte jag på den tiden, att utveckla Europasamarbetet till någonting bra. Därför vi behöver mer av styrning för att lösa gemensamma problem. Så att när jag fick den här förfrågan från Alf Svensson så... Vi hade känt varandra ganska länge, så... Ja, det var inget lätt beslut, men jag tänkte möjligen kan jag inom ramen för det begrepp som Kristdemokraterna ju har i sitt partiprogram, förvaltarskapstanken, att förvalta skapelsen eller planeten väl, möjligen kan jag här finna ett utrymme för mina tankar. Mm. Och det fann du, eller? Ja, det fann jag ju på många sätt, därför jag fick stor frihet. Och i Europaparlamentet har man inte samma partipisker som i riksdagen. Och dessutom så bygger ju Europaparlamentet på att man skapar majoriteter underifrån. Det finns ingenting som är givet där. Och har man kompetens på ett sakområde så får man inflytande, oavsett var man kommer ifrån nästan. Angriper ju tillväxtsamhället och du skriver så här: vårt samhälle har sedan länge byggt på myten om den eviga tillväxten. Men i stort sett varenda
nationalekonom tror ju på den här tillväxten. Har de fel och du rätt? Varför skulle du ha rätt? Ja, först ska vi tala om att det är ju klara ut att det är väldigt många saker som naturligen bör växa och kommer att växa i framtiden. Det vi talar om här, det är ju den här föreställningen att det går att liksom förbruka mer och mer av både ändliga och förnybara resurser och göra det utan att det liksom blir negativa konsekvenser. Och också att vi hela tiden måste ta ut det vi kallar för standard då, i form av mer materiell köpkraft. Det är de två sakerna som jag då tycker är högst tveksamma, eller för att inte säga helt felaktiga. Jo, men hur, alltså människor vill ju konsumera och företag vill växa. Leder då inte det till ekonomisk och materiell tillväxt i själva verket? Hur ska du få folk att tänka på ett annat sätt? Ja, alltså, jag sitter själv i ett litet solenergiföretag, och det är klart att vi vill att det ska växa. För vi tycker att det har den teknik som världen behöver. Och det är många saker som vi skulle behöva investera mera i och se växa och bli kraftigt och kvalitativt. Men frågan är hur helheten ska kunna växa. Och där menar jag att kakan är redan liksom, den håller på att bli för stor om vi tittar på energi- och materialströmmarna och alla de konsekvenserna. Mm. Och sen sliter. Och detta förstår alltså inte nationalekonomer, menar du? Ja, alltså om du går in på Handelshögskolan idag så kan du utbilda dig till civilekonom utan att behöva lära dig någonting om hur ekosystem, klimat och så vidare fungerar. Det är ju väldigt, väldigt stark specialisering i den akademiska världen. Och jag tycker nästan det blir värre med åren. Det är ju först om du väljer då miljöekonomin eller ekologisk ekonomi, då kan du komma in på de här frågorna. Så att jag tycker att det finns blinda fläckar, väldigt stora blinda fläckar. Och vi försöker visa i boken på 7-8 punkter där vi tycker att det liksom konventionella regelverket faktiskt antingen inte räcker till eller leder direkt fel. Det är alltså en kunskapsbrist hos nationalekonomer, menar du. Men klimatfrågan har ju, som en stor del av boken handlar om, den har ju försvunnit från medierna, den har försvunnit lite grann från den politiska dagordningen. Kan man beteckna det som ett tecken på att både politiker och medier anser att den här klimatfrågan egentligen är överstökad och att den är överdriven? Nej, tvärtom, och det är ju det som är så tragiskt. För hela tiden när vi får mer kunskap om klimatsystemet och klimatkänsligheten för växthusgaser och återkopplingar på planeten, så ser vi att det verkar som om klimatsystemet är mer känsligt än vad FN:s klimatpanel trodde. Men förstår inte politikerna det, menar du? Jo, det tror jag många förstår. Men det finns väl någon slags trötthet att hålla på med en fråga hela tiden. Och sen tror jag också att det är en otrolig besvikelse hos många över att det här klimatavtalet som man hoppades på i Köpenhamn, det blev inte av. Och det har gått in i en långbänk internationellt. Och samtidigt vet ju alla att det vi behöver just på det här området, det är ett heltäckande internationellt avtal. Det räcker ju inte att hälften av världen gör rätt saker och hälften av världen inte gör det. Ja, men det finns någon sorts konsensus bland världens politiker i stort sett. Att medeltemperaturen på jorden får inte höjas mer än 2 grader. Mm. Och klarar man det så blir det inga klimatkatastrofer. Jag har läst massor med vetenskapliga utredningar och jag finner inget belägg för det faktiskt. Nej, och det säger vi också i boken att 2 grader är säkert för mycket. Redan det är en mycket farlig utveckling. Och går vi över 2 grader då har vi en katastrofal utveckling. Och ytterst är det en fråga om att hantera risker. Men menar du att vetenskapsvärlden håller inne med sin kunskap för att inte skrämma politiker? Nej, men vetenskapsvärlden är ju inte helt homogen. Och för andra så visar inte minst ett kapitel av Johan i boken att vetenskapsvärlden inför Köpenhamn hade en väldigt ingående debatt. Skulle man vara ännu mer klarspråkig eller skulle man nöja sig med det här 2-gradersmålet? Och då nöjde man sig, de flesta av de ledande klimatforskarna, med 2-gradersmålet. Och det riktar vi kritik mot. Därför att här måste man ju vara så tydlig man kan vara om de här riskerna. I boken så tar du upp det här med hur man räknar utsläpp. Mm.
Och Sverige släpper ut 6 ton per person och år ungefär, och det är mycket mer än kineser men mindre än amerikaner. Men du menar att själva räknesättet i sig är felaktigt. Mm. På vilket sätt då? Ja, Sverige följer ju de internationella regelverken där man tittar på de fysiska utsläppen i ett land. Men om vi skulle ta med våra internationella flygresor som ökar väldigt snabbt, om vi skulle ta med importen av varor och i viss mån också tjänster, men framförallt varor som innehåller eller som ledde till stora koldioxidutsläpp vid tillverkningen. Bilar, kläder, massa olika apparatur, byggmaterial och så vidare. Då blir ju situationen helt annan, och då har vi faktiskt ökat vår klimatpåverkan. Så allting beror ju på man redovisar. Man kan ju visa vad som helst med statistik. Mm. Men du menar att det är rättvisare att titta på utsläpp som vi som konsumenter gör? Ja, absolut. Därför att vi måste ta ansvar för vår konsumtion. Jag brukar ta som exempel, ponera att vi stängde igen alla slakterier i Sverige och istället tog import från Köpenhamn eller från Danmark och Tyskland. Om vi fortfarande äter köttet så måste vi väl ta ansvar för de utsläppen. Men stängde vi slakterierna, då skulle våra utsläpp gå ner. Så att det här är ju väldigt mycket en fråga om handel. Och handel av varor som är koldioxidtunga. Och det kan vi ju inte ducka för. Och jag menar att på den här punkten är det politiska systemet, både regeringen och den förra regeringen, de är inte helt hederliga. För de framställer oss som någon slags världsmästare i klimatpåverkan, det vill säga att vi är bäst i klassen. Och det är vi inte. Men varför är man så rädd för att titta på vår konsumtion? Jag menar, alla nationalekonomer och politiker vill ju att vi ska konsumera mer och mer egentligen. Ja, det är ju ett av problemen. Alltså. Att precis som om livskvalitet och välfärd bara hade med antalet prylar vi har. Det är ju intressant att en av de branscher som ökar snabbast idag, växer snabbast, det är den bransch som tillhandahåller skåp och förvaringsutrymmen. För vi har så enormt mycket grejer, vi vet inte vad vi ska göra av det. Men jag tror att det finns en ovilja hos det politiska systemet, i stort sett alla politiker, att diskutera konsumtion och livsstil. För då kommer man lite för nära in på individen. Det upplevs som klåfingrigt. Men om, låt oss säga att Sverige eller Norge skulle minska konsumtionen och så vidare, då skulle vi tappa tillväxt och då skulle vi hamna på efterkälken. Och vi skulle sjunka i olika såna här listor på välstånd och välfärd. Mm. Men det är bara ett bevis för att vi måste börja räkna välfärd på ett annat sätt. Och där händer en del nu, även om det går långsamt. BNP är ju ett förlegat begrepp när det gäller att titta på standard. Det är möjligen ett hyggligt begrepp så länge ett land är väldigt fattigt. För där innebär nästan all ny investering att man tar ett steg uppåt. Men när man har kommit en bit på vägen, då visar ju väldigt mycket undersökningar att folk blir inte lyckligare och upplever inte större kvalitet i sina liv bara därför att de har ytterligare lite köpkraft. Ja, men varför köper vi i sådana fall om vi inte blir lyckligare? Ja, jag tror att det är väldigt mycket vanan. Stefan Edman brukar tala om tröstkonsumtion. Och sen tror jag väldigt mycket också man jämför sig med andra. Så att det här är kulturfrågor som sitter väldigt, väldigt djupt. Men vi skulle ju kunna börja med att utveckla andra affärsmodeller, och det pekar vi på i boken. Man skulle ju inte behöva hela tiden sträva efter att köpa nya kläder, nya mobiltelefoner, ny elektronik, utan man skulle kunna tänka sig att grejer hade bättre kvalitet, höll längre, att vi kanske leasade vissa saker så att det var intressant att tjäna pengar på en grej så länge som möjligt när den väl är producerad, och inte som nu har affärsmodeller som bygger på att du ska slänga grejer snabbt och köpa nytt. Mm. Och det där tycker jag är så förödande konstigt. Alltså. Mm. Men vi köper ju... Du var satt själv med i en styrelse för ett litet solcellsföretag. Ja. Jag menar, om jag köper en solcell eller solfångare framför allt och sätter på huset, då tjänar jag ganska mycket pengar på det så småningom. Vad gör jag med de pengarna? Jag kanske åker till Thailand, då har jag ju ställt till ännu mer trassel. Ja, det finns en sån rekyleffekt, det är klart det gör. Den pekar vi på i boken. Christer Sanne, som är en god vän, han har skrivit en liten rapport för Naturvårdsverket. Han talar om det här med att det är svårt att länka av
tillväxt i ekonomin från resursutnyttjande. Han talar om att man jagar sin egen svans. Och det där måste man ju då parera, till exempel genom att höja energipriserna ordentligt, så att man återställer relativpriserna. Man kan ju tänka sig att man... Men hur mycket ska energipriserna höjas då? För att, ja, men du relaterar till till exempel skatten på arbete, men skatten på arbete tar in hur mycket pengar som helst. Skulle man ersätta den med skatt på energi, som jag också i och för sig gillar, så det skulle bli väldiga skatter på energi. Ja, jag måste ju erkänna att vi har inte gjort några detaljanalyser kring just hur hög nivån skulle behöva vara. Och det är ju inte bara energi det är frågan om, det är väldigt mycket råvaror, jungfruliga råvaror också. Men poängen är ju att vi vill stimulera en ekonomi med så slutna kretslopp som möjligt, även i teknosfären. Mm. Vi konsumerar, men det handlar ju också om att, som ni tar upp i boken också, att vi blir allt fler människor. Sen andra världskriget har vi blivit 3 gånger så många, och om några år är vi snart kanske 9-10 miljarder människor. Och då skriver du så här att befolkningsfrågan är som ett spöke, ingen beslutsfattare talar om det. Varför gör man inte det? Jag tror att det beror på att det blev väldigt laddat kring befolkningsfrågan, framförallt i ett land som Indien på 70-talet, när man hade tvångssteriliseringar och så vidare. Det har varit väldigt mycket laddning internationellt kring aborter, preventivmedel och så vidare. USA har ju haft en väldigt avvisande hållning, så frågan har blivit politiskt laddad. Och den har också upplevts som någon slags, återigen, intrång i privatlivet. Och sen finns det ju också de som med all rätt säger att det är inte bara antalet människor, utan det är faktiskt hur mycket pengar som köpkraft man har som avgör. En medborgare i vårt land gör av med 30-35 gånger mer resurser än en genomsnittsamerikan. Men du skriver också så här att det gäller att göra maximala insatser för att stabilisera antalet människor på jorden. Vad innebär maximala insatser? Är det modell kinesisk, att vi ska ha ettbarnspolitik? Eller? Nej, men vi visar väldigt övertygande att satsningar på mer skolutbildning för unga flickor, bättre mödra- och hälsovård, bättre familjeplaneringserbjudanden, alltså att man helt enkelt har tillgång till familjeplanering. Och vi visar också att om man har tillgång till modern energi och inte bara lever på brännved och djurspillning, ja, då går födelsetalen väldigt snabbt ner. Så att vi menar att man kan påskynda den här så kallade demografiska förändringen eller transitionen genom att göra den här typen av investeringar. Och det kostar inte särskilt mycket pengar. Och vi skulle alla vinna på det i slutändan. För vi vill ju att människor när de en gång har fötts ska få en hygglig standard. Mm. Och då leder det också till stora koldioxidutsläpp. Så hur man än vänder sig här, så finns det väldigt goda argument för att sätta upp den här frågan som en prioriterad fråga. När jag var i Kina innan OS så fick jag möjlighet att prata med en politiker som var ansvarig för miljön i Peking. Och han satte fingret i min mage så här när vi satt åt frukost. Och han sa, ni klagar på vår ettbarnspolitik. Vi är nu 1,3 miljarder. Hade vi inte haft den, denna hemska ettbarnspolitik som ni säger i västvärlden, då hade vi varit 1,6 eller 1,7 miljarder. Ja, ja. Vad hade ni sagt då? Mm. Vad hade vi sagt? Ja, nej. Det är en bra kommentar, naturligtvis. Samtidigt finns det ju ett stort problem i Kina. Du har 15-20% mer unga pojkar än flickor. Mm. Finns det ett dilemma mellan att bevara jordens bärkraft och frihet? Humanism och frihet? Ja, jo, det är klart det finns. Det är klart det finns. Hur då? Ja, det finns ett dilemma så tillvida att vi kan inte tillåta hur stor frihet som helst för individen eller för kollektivet. Och det räcker ju inte bara med demokrati, för det kan fattas väldigt tokiga beslut i demokratiska församlingar. Utan det krävs ju att vi genom utbildning och genom kunskap får klart för oss att det finns vissa gränser. Och det pekar vi på här. Och syftet är ju inte att säga sätta tak på tillväxt, utan syftet är ju bara att se till att vi definierar en säker plattform, en plats för människan att fortsätta utvecklas. Och där menar vi att det brister på så många punkter idag. Vi håller på att såga av den grejen vi sitter på. Mm. Du ifrågasätter faktiskt hela det ekonomiska systemet, hur det fungerar idag. Och då, du som gammal före detta moderat politiker och så där, så måste man ju då ställa frågan,
kan vi ha kvar kapitalismen och marknadsekonomin? Eller alltså, har du övergett den? Alltså marknadsekonomi tycker jag egentligen är en väldigt effektiv form att arbeta med. Men det krävs ju att det finns regelverk som sätter upp ramar. Och har man satt upp rätt ramar, då tror jag marknaden är den effektivaste formen. Jag tror aldrig att en planekonomi kan göra det där bättre, tvärtom. Och det tycker jag historien visar. Så att man får ju skilja på marknad och marknadens regelverk, och det gör inte de flesta. I USA har vi ju en fullständigt barock debatt, där varje försök att sätta in regler för marknaden upplevs som socialism. Det är inte frågan om det, det är frågan om att marknaden funkar bara om den har ett riktigt regelverk. Hur ser sånt riktigt regelverk ut? Ja, det är ju bland annat att ta hänsyn till de skador som man vållar på naturen. Det är att sätta rätt priser. Jag menar, ekosystemtjänster, det här att bygga upp mikroorganismer som bygger upp odlingsjord, pollinering av växter, reglering av vatten, rening av luft och så vidare. Allt det där tar vi för givet, det är gratis. Och när det inte fungerar, då ser vi vad det är värt. Så att det är väldigt mycket av, så att säga, naturkapitalets funktion som man måste ta hänsyn till. Men hur ska man kunna ta hänsyn till det? Är det via skatter eller? Skatter, avgifter, regelverk. Jag menar, det här med utsläppshandel är ju egentligen på pappret en ganska effektiv metod. Vi har haft svårt att få det att fungera i EU med utsläpp på koldioxid. Men man bestämmer helt enkelt, vi får inte ha större utsläpp än så här. Och sen måste ni anpassa er till det, ni i marknaden. Mm. Och det ska något överstatligt organ bestämma? Alltså, på något ja, sätt. Vi kan inte komma till något annat. Ta fisket. I några delar av världshaven så funkar faktiskt fisket, hållbart fiske. Mm. Man har inte fiskekvoter som i EU, utan man har rättighet till fisk som man köper, och det där kontrolleras väldigt noga. Och då ser man till att man inte fiskar mer än tillväxten, och då går det. Jag måste ställa en fråga också. Boken, Den stora förnekelsen. Hur kommer det sig att omslaget ser ut som det gör med Anders Wickman och Johan Rockström, som är mycket större bokstäver än själva titeln på boken? Det är lite osvenskt. Det får du fråga förläggaren om. Jag tänkte inte på det förrän den kom ut. Det ser lite skrikigt ut. Det är lite skrikigt kanske, ja. Men boken kan vara bra för det. Eller är bra. Men du, om du fick välja en enda person som skulle läsa den här boken, vem skulle det vara? Ja, svår fråga. Det är väldigt många beslutsfattare som skulle behöva läsa den. Men om jag ska välja en, så tror jag att det måste rimligen vara nästa presidentkandidat för republikanerna i USA, vem det nu blir. Därför där finns en förnekelse som går långt utanpå det vi ser i vårt eget land och i Europa av de här fundamenta som vi tar upp i boken. Och det skulle hjälpa, tror du? Ja, alltså jag är ju fortfarande så naiv så jag tror att kunskap och fakta spelar in. Men jag är också medveten om, och det tar vi upp i boken, att det finns ju vissa blockeringar av ideologisk natur som är väldigt svåra att komma runt. Och det gör att vi måste tala med beteendevetarna mera.